Sen så blir det klockan sex ikväll. Så jag vill att ta en pappa som är lite värre. Jag sa att vi kunde åka hit vid 10 tiden, men han hade inte is i magen för det. Så att... Det var så pass bra väder så det blir ju istället för en dag på stranden, blir en dag på stadion. Så det, jag tror det kan bli bra liksom. Det var lite kul att köra för det är lite roligt folk. Jag måste ju snacka lite så det blir bra. Alla har samma intresse. Och ni är från Öland, så har ni varifrån? Algesrum heter det. Algesrum? 10 minuter efter bofesten. Hur kommer det sig att ni sitter i kö till MFF? Vi är stora MFF, fantastiskt. Så vi har varit med sedan 2001 tror jag vi gick vår första match. Så vi har varit med ganska länge. Farsan är ju härifrån och sen så bara blev det naturligt att vi gick första matchen med Malmö. Och sen därefter var vi fast. Och 04 var vi på 15 av 26 matcher eller något liknande på plats liksom. Och det var sen därefter så... Har ni i årskott då? Ja, men precis. Ja. Till det här året så skaffade jag faktiskt årskott just för att vara säkra platset i Champions League och liknande. För 2 år sedan när vi gick till Champions League så missade vi så att vi bara fick 2 biljetter. Och det är liksom 4 stycken egentligen som vill gå på matcherna. Så jag tänkte att ja, men nu skaffar vi årskott. Och det, då får det kosta 400 spänn på match. Även om man missar några emellanåt. Ja. Men vi har varit på väl 3 av 6 hemma matcher. Vi satt lite fast i, för vi hade redan bokat flyg och allting innan. Så vi var ju tvungna att få biljetter också. Ja. Men vi idiotförklarade om bussen för att vi hade bokat flyget och alltihopa. Och sen skulle vi inte få tillbaka lika mycket som vi hade betalat. Liksom. För då måste vi ner och ha biljetten. Så då har vi bokat hotellet i kön här idag. Så har vi haft tid att reka lite. Vi är mer eller mindre redo helt enkelt för att åka. Ja, det är det. Nej, det är inte vardag man möter dem om man säger så. Haha.